Det här är ju verkligen normalt. Man bara la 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 la, jag går för gymmet så här. Jag tror att man skulle bli tagen av polisen om man gjorde så. Så står vi här idag igen i köket och ja, chillar. Jag gick upp väldigt tidigt i morse. Och faktum är, så här är det. Jag vill inte jobba som konstnär längre, utan jag ska säga upp mig och hitta ett annat jobb. Nu ska vi se. What is that, Droy? Panibi Patona! No me! Perfekt! Nu ska vi hitta ett nytt jobb nu när jag har ringt och sagt upp mig. Inte titta någon mer på tv i mig. Jag ska fastän slänga den där tvn. Hon är så himla... osocial. Vi har ju tre grejer att välja på. Doktor, forskare eller kriminalare. Och jag är nyfiken på att bli en polis alltså. Och lösa fall och sånt. Det låter jättespännande. Vi behöver en aspirant. Vad är det då? Men det gör ingenting. Jag vill ändå ha det här jobbet. Ja, jag har sagt upp mig. Men nu på måndag, alltså jag är ledig hela helgen, men på måndag kan jag få inleda min nya karriär och det känns fantastiskt. Eller hur, Jimmy? Visst gör det. Alltså hon bryr sig ingen. Hon tittar bara på tv. Jimmy, lägg ner nu. Vi kan inte titta på tv hela dagarna, vad tror du? Vi är ju lediga idag. Vi behöver inte jobba alls. Vi borde ju åka någonstans och göra något kul. Jag ska åka helt själv tycker jag. Kom igen Jimmy, nu åker vi. Vad ska vi ta och åka någonstans? Det var lite surt att vi inte kunde åka någon... Eller att vi inte kunde börja jobba på en gång. Jag skulle vilja göra det, men det är klart. Så är det. Vi kanske ska gå till gymmet. Vi åker till gymmet och ser om vi kan hitta några trevliga personer som vi kan bli kompisar med eller flirta lite med en sådär. Ska vi se. Det här är ju typ snobbgymmet i hela stan. Så vi får väl se vad det är för typ av folk som går på det här gymmet. Så det är snobbkvarteret i alla fall. Om det är några som är på gymmet den här tiden. Gå hit. Nu ska vi se. Ja, och vi börjar väl liksom träna tycker jag. Så får vi se om det dyker upp några här till slut. Snygg träningsklädsel du har, Jimmy. Träningsbärder heter. Ja, det där är bra. Kämpa på. Nu vi tar den och springer lite också på löpande tycker jag. Och här kommer någon. Inte den där killen som jag igen. Jag tror jag har sett honom. Han typ bor typ i mitt kvarter eller någonting. Oh, han peppar mig. Gymtränare igen. Bjud in, vad heter han? Josef. För att stretcha tycker jag absolut att vi ska göra. Hallå Josef, alltså trevligt att träffa dig. Jag visste inte att du är gymtränare här. Gud vad kul att få träffa dig idag. Jäklar vad han har mycket att prata om. Ge honom lite komplimang så kanske han blir lite glad. Vad händer? Jo, uppnivå på 2 av färdighet. Nice. Och så springer jag här då. Jag ska uppmuntra honom att träna. Ja, det börjar han ju med på en gång. Det här är inte jag sett förut, att du åker ut så här plus och sånt där när man tränar. Det är första gången faktiskt. Kom igen Jimmy, kom igen. Spring lite till, du orkar. Cooling alltså. Jäklar att springa på. Jimmy verkar inte väl duggpratglad och pratar med Josef. Hon vill bara börja träna även fast jag kryssat ner. Sådär. Vill du prata med Josef nu? Jimmy?
Inte ett dugg intresserad, det är bara för att hon... Jag undrar om de har duschar här. Jag börjar lukta riktigt illa. Limma lite till liksom. Nu ska vi se, då går vi till... Alltså gymmen luktar ju lite illa, det förstår jag också. Det är ju på grund av att hon har tränat så himla hårt som hon har gjort. Så det är lika bra att gå ner och duscha så hon känner sig lite fräschare. Vilken konversation de två verkar ha. Hejdå Josef, jag måste gå och duscha nu och dra. Men ha det bra. Imorgon börjar jag jobba som kriminalare. Nej, imorgon, på måndag. Det känns sjukt bra. Åh, vad skönt med en dusch nu när man har tränat. Ah, det gäller ju att vara fit nu när man väl ska bli jobba som polis och så. På grund av att man ska förhinna typ orka springa efter tjuvar och sånt. Det känns ju väldigt, väldigt viktigt. Så. Jo, men jag verkar på bra humör. Men lite hungrig dock. Vi ska väl se till att vi kanske kan hitta något ställe att käka på. Finns det området tror ni? Vad är det här? Det här verkar vara någon typ av scen. Här tillför den inte plattformen helst levererade gripande anförande. Okej. Finns det något käkställe här omkring? Det hade varit asnice. Den här killen var ju skön. Jag tänker ge dricks till honom. Jimmy känner sig lite flört nu. Vad är det Jimmy? Kommer du någonstans eller? Ja, hon är fortfarande ombytt här. Nu kommer Jimmy. Imorgon. Ja, i handduken. Ja, så kan man ju också göra. Vi får byta om henne snart. Det här är ju verkligen normalt. Man bara lalalala, jag går för gymmet så här. Jag tror att man skulle bli tagen av polisen om man gjorde så. Gymmet, du får tänka på din rykte faktiskt. Ja, perfekt. Du måste ju tänka på ditt rykte om du ska bli typ hålla på och jobba inom poliskåren. Här då? Kan det här vara något käkställe? Gå hit. Ja då. Det här är väl två skitsköna killar som står och snackar. Jag gillar den här dressen. Perfekt, här kan jag äta lite, beställa lite mat, jag som är hungrig. Jag tar nog dango, nigiri, blåsfisk, nudlar tar vi. Jo, men jag är fortfarande lite flörtig, hallå. Ursäkta, en tallrik nudlar, tack. Jag är jättehungrig. Åh, det ska bli så gott det här. Det här går inte så bra, tror jag. Oj! Raggar han på mig, eller? Jag tror inte det. Oj, det går inte så bra på honom heller. Jo, men ska inte du fortsätta äta? Det gick inte så bra för henne att äta. Jo, men... Hon verkar vara mer intresserad av den här Lily. Jimmy gav upp att äta. Hon måste ju, kan inte tycka det var så gott. Utan hon är mer intresserad av att flytta med den här Lily. Vem är den här Lily Feng? Hon måste vara någon kändis i det här området. Oj. Lilla verkade inte vara så glad på den här killen. Han kanske sa något elakt. Gud vad mycket det händer just nu.
småprata med Lilly och Magnus under tiden hon käkar nudlar. Nu är det inte roligt för Jimmy, vad är det nu? Nej. Det går bra för henne. Hon lät såg så himla ledsen ut. Titta vad hon ser ledsen ut. Hon är lite generad, är det att hon har spillt någonting över? Fummel kan inte lära sig hur det här fungerar. Det är att ätpinnarna är svåra. Det är bara att kämpa på, Jimmy. Man måste ju öva innan man blir bra liksom. Den här Magnus undrar jag vem det är egentligen. Ge relationsråd, jag gör det. Får vi se vad han säger. Oj, han blev inte så glad. Eller vart han lite generad. Ja, det gick inte så bra. Han gillar inte generationsrådet jag gav honom. Jag vill inte prata med dig mer, Magnus. Tyvärr, alltså jag måste gå. Det var lite pinsamt det där. Jag måste äta upp och sen så måste jag hem och sova lite. Ja, precis. Sova. Så att vi syns, Magnus. Oj. Jag ska åka hem faktiskt. Hej då Magnus, vi syns. Alltså klockan är, hur mycket är klockan egentligen? Klockan kan inte vara mycket alls. Och Jimmy är redan trött och vill åka hem och sova. Det känns ju som att hon har vänt på dygnet lite. Nu ska vi se. Vi tar väl en liten tupplur, Jimmy, du som är så himla trött nu då. Och generad för att du inte kunde äta med de här pinnarna. Och från misslyckad romans med flört. det är inte så lätt. Refreshing, eller hur? Vad ska vi göra hemma här nu då när man ändå inte kan göra någonting? Man bara väntar. Det är fortfarande fredag och jag väntar bara på och längtar tills jag får jobba på måndag. Finns inte så mycket man kan göra. Ja, men typ gå på toaletten. Kanske städa lite hemma. Vet ni? Jag kom på en sak. Ska vi inte ta och renovera lite? Jag tror Jimmy skulle bli glad av att få typ kanske ett nytt badrum. Ska vi göra om badrummet? Så det ser lite nyare och fräschare ut. Man får ju ta lite tag i som sagt var. Jag får hoppas på att vi har tillräckligt mycket mer pengar. Annars får vi typ ringa föräldrarna och be om pengar eller någonting. Men jag tycker det. Jimmy är mer värd att få något nyare och fräschare här inne. Nu ska vi se om vi tar upp här. Nej. Där. Har vi någonting som sitter på väggarna? Jo, den där ska vi få bort. Lamporna får vara kvar. Sådär. Golvet har vi faktiskt fixat. Men vi kan ju faktiskt kolla vad det finns för kakel man kan ha på väggarna. Om vi vill ha vitt kakel eller om vi vill ha något typ av annat. Den här är rätt så fräsch, den här färgen tycker jag. Ja, det piggar ju upp lite också. Man kanske då vill ha alla väggar med den. Men vad säger man? Att man, vi kan köra typ två väggar med den där och sen resten är lite som det där kaklet redan är. Det blir liksom lite färgklickt. Det blir perfekt. Och så går vi in och kikar då vad det finns för... Då ska vi se vad det finns för grejer till badrummet då. Vi vill ha en dusch, så vi kan duscha. Den här duschen var ju mycket, mycket fräschare. Eller den här. Åh, den finns i rosa. Nej. Okej, den rosa kant. Det är inuti den blir rosa. Så nice. Den var faktiskt cool. Den var faktiskt väldigt cool. Mycket, mycket fräschare än den vi hade tidigare. Men jag är inte riktigt säker. Vad finns det mer där? Jag gillar inte de här badkaren, även om man kan ta bad. Alltså man kan ju bada och så, men
Den där duschen var ju väldigt fräsch men också väldigt dyr och stor, alldeles för stor. Där är det ju ett badkar i den här tjej. Nej, det var mycket snyggare den här. Jag tror istället duschen där den var förut, men så mycket mer fashionabel är den faktiskt. Det här kunde man ju välja, men shit, den här badkaret var ju snyggt. Här fanns det ju bubbelpool i den här alltså. Det är absolut inte plats med det alltså. Nej, nu ska vi fortsätta, nu ska jag koncentrera mig på det. Det blir för nästa lägenhet när den blir större. Så får man väl liksom ha något sånt. Nu ska vi se, vad ska vi hitta för schysst? Där är ju schysst och den matchar ju också med allting, titta. Ska man inte ta det där, matchar det verkligen med allt. Så, en spegel. En cool spegel vill jag ha som sitter på väggen. Den där var snygg, men den där är inte så praktisk. Vi ser om det är så här spegeln med skåp. Hur ser det ut då? Jag kanske ska försöka vara lite neutral nu när jag har satt så mycket flashiga grejer. Vi provar. Oj, den där spegeln var lite stor. Man kan ta den där spegeln. Det kanske var exakt samma som vi hade innan. Dags för toaletten. Ja, den där såg vi rätt så clean ut, den där toaletten. Vi testar den. Det fanns ju flera olika färger också. En svart toalett. Hur mycket pengar har vi kvar? Ja, men det är lugnt. Lantoalett är en skön utflykt. Jag gillar om man skulle sätta dit en svart. Jo, men vi gör det. Eftersom man typ delar av det här är svart också så matchar det bättre. Handdukshållare får vi inte glömma heller. Det var ju snygg. Toalettpappersrullshållare. Exakt likadan som jag hade förut, men whatever. Sätter väl den där. Tvätthög vill jag inte ha. Men vi tar en sån här. Vad ska vi färga på handdukarna? Ska vi ta svarta? Så att vi vet att det matchar allting. Sätter den där. Perfekt. En matta och lite ljus kanske. Kolla på badrumsmatta. Ja, det skulle kunna funka det där. Vad vill vi mer ha? Det är så bra med det här. Åh, ja, någon växt att ha i en hörn som är lite högre sådär. Så det ser, inte så hög kanske, men så det ser lite trevligt ut i alla fall. Så mycket mer fräschare blev det här inne. Tycker jag, för att det enda var liksom, det såg trist ut helt enkelt. Anja, men du får liksom helt enkelt bara försöka parta loss hela den här helgen. Så att helgen går fort tills på måndag. För på måndag gäller det, för då ska vi börja vårt nya jobb som typ inom typ polisen. Skitkul! Ni får jättegärna lämna lite tips om vad ni vill att jag ska spela i Sims. Så får ni ha det så bra. Gärna och stay pink!